Hej allesammans, välkomna tillbaka till Let's Play Vampyrer. Jag ser verkligen fram emot det här avsnittet. Jag tänkte att Konrad är bara ute och fotograferar lite grann i trädgården här. Så han får lite fina bilder. Så, ska vi vända på perspektivet kanske? Något sånt där. Han vill väl kanske dekorera upp sitt hus lite grann nu. Så. Snyggt, Konrad. Han är lite hungrig, så vi kan väl gå in i huset och käka lite grann. Oj, här har vi glömt mat framme. Ställ undan den då. Oj, det är... Men gud, det är mat fram överallt. Vad har hänt? Vad han pysslar med medan jag har varit borta egentligen? Otroligt. Ja, då får du börja med att städa ditt hus. För det här var inte så fräscht. Värsta ungkaren. Nyskild och allt. Ja, det är klart du är obekväm när du har stökat ner på det här viset. Så, han har varit på jobbet och han har en möjlighet att skriva lite artiklar, tror jag. Skriv. Kärleks-e-post. Ja, han har möjlighet att skriva lite igen. Så kan han käka sen. Behöver få lite sånt jobb gjort. Okej, du tog lite sån mat. Ja, men det är helt okej. Fruktkaka hade han i sin katalog, så det blir väl bra. Oj, vad han ser less ut. Ät inte fruktkaka om den är äcklig. Men han gillar sin miljö och en mysig brasa. Så det är väl bra. Han vill vinna ett schackparti och donera till välgörenhet. Men han har ju liksom ingen att... Och spela schack mot just nu. Så det får vi väl ändra på. Jag undrar om vi ska ringa hit lite grannar. Eller om han ska gå ut på stan med någon. Jag måste fundera lite igen. Så, när han har diskat där så tycker jag att han kan skriva en artikel. Han kanske kan åka och äta middag med någon annan sim utan att för den skulle ha en dejt med den simmen. Det tror jag kan bli bra. Här har vi bilderna han tog. Vi ska dekorera lite grann här i trapphuset kanske. Oj. Wow, kolla vad fint. Sånt här ägnar inte jag mig åt så himla mycket i The Sims. Jag ska nog försöka ägna lite mer tid åt fotograferande. Det här var ju jättefint. Kan jag byta ram på dem? Bra. Och kan jag gå in i byggläget bara lite fort. Och hänga dem lite snyggare. Jag gillar speciellt den här bilden. Den var jättetjusig. Så. Om vi hänger den och den på samma höjd. Och. Oops. Så någonting. Kul, jag har inte utforskat den egenskapen alls. Ja, Anna skriver om henne. Det är lite jobbigt när de ska göra så här mycket. Han är på dåligt humör. Vad vill han göra då?
men gå på toa får du göra. Och så har han inte roligt. Så vi gör så att vi kanske ska bjuda ut grannarna på lite middag. Det tror jag kan bli bra. Och han måste byta ut sin... jag diggar inte den här outfiten på honom, den här journalist-outfiten. It gots to go! Klädstilar, byt klädstil. Han kan väl ha en lite kavaj. Så. Och så ska vi se om vi kan dra ut på stan. Vi åker till Winnenburg. Hit. Till en restaurang som jag har laddat ner. Som en av mina flitiga kommentatorer och tittare har byggt. Så vi tar med oss systrarna Stenvinge tror jag. Så kan han intervjua dem och lära känna dem lite bättre. Om ni vill ladda ner den här restaurangen så är det den här. Man söker på Crimson Inn and Diner på communityt. Och så är den en restaurang som man kan ladda ner. Den är gjord av Mrs. Bing S. Så då vet ni det. Superfint. Vi ska gå in för de här håller på att stekas här ute nu. Så vi går hit tillsammans. Så. Kolla, det är dimmigt här. Det kommer från undervåningen. Coolt. Så ser det ut här. En lite spöklik restaurang. Jag älskar den. Jag har varit här en gång förut med mina simmar. Och det är alltid aliens här. Men de gillar att hänga i Winnenburg. Så. Vi tar och bara... säger något roligt, berätta en rolig historia och berömklädstil. Han berättar om någon som har svårt för att gifta sig såg ut som. Och dinosaurier. Åh, hon sjunger. Ja. Vilken trevlig tjej, jag älskar att vi ska sätta oss ner någonstans. Vi kan väl ta det här bordet. Ja, sluta snacka så kan vi be om bord nu. Ska vi se vad vi ska äta. De är... Oj! Pow! Sa det bara så bytte de till finkläder. Herregud vad tjusiga de blev. Gud, jag älskar dem. De är som natt och dag. En liksom ljus och en mörk. Hon ser ut som en prinsessa. Hon ser ut som en mörk prinsessa. Men hon ser verkligen ut som en prinsessa. Perfekt. Då kan vi prata lite grann. Eller jag ska börja med att beställa upp bordet. Okej. Jag tror att vi allihopa vill ha lite rött vin. Han tar en lite billigare sort. Och de tar lite dyrare. Och tjejerna, de är sugna på fruktsallad. Och han vill ha lite baconlindad sparris till förrätt. Sen tror jag att man får beställa varmrätten senare. Perfekt! Berätta en sympatisk historia. Andra simmar. Fråga om en annan sim. Jag tror att vi vill fråga om
Vlad faktiskt. Han är lite nyfiken på honom. Älskar hennes glugg mellan tänderna. Ska vi se vad hon säger? Hon tog ett plasmapaket hon. Hon har inte haft nöjet att träffa Vlad. Okej, okay, han bor ju bara i grannhuset, men... Ja. Diskutera världsfreden. Jag måste ta en bild, känner jag. Oj, konstiga blickar. De är så tjusiga. Han är lite underklädd i jämförelse med dem nu. Okej, men han... Han vill... föra över samtalet lite grann på anledningen till att han är i det här kvarteret. Och det är ju faktiskt för att han utreder vad som har hänt. De här simmarna som har försvunnit där. Så han ska ta ett djupt samtal. Och... dra idé till berättelse. Och... jag vill att han ska prata om... kvartersförändringar, men det försvann... bara lite matsmaker och sen kan han... Där var det kvartersförändringarna. Här ser ju jättegott ut. Väldigt trevligt. Och så ska vi diskutera vampyrers existens. För nu har han hört lite... viskande de senaste dagarna om att det kan finnas vampyrer. Vad tror ni om det? Hon ser ut som att hon viftar bort det lite grann. Vi ska beställa varmrätt. Det börjar bli sent. Novisvampyr är de båda två. Oj! Det var en konstig reaktion. Oops. Vi tar ett till glas vin. Tycker jag. Och varmrätt ska vi ha. Frigående hålbäst. Nej, han ska inte ha det. Hon ska ha det. Han vill ha gnocchi. Och hon äter stek. Han tänker att ja, men det passar nog er. Tjejer. Så. Vänlig. Går det att intervjua lite grann? Vi om livet kanske. Mm.
Musikälskare är hon. Vart tog den andra vägen då? Finns en övervåning med en bar. Där är hon inte. Nedvåning som ser läskig ut. Där är hon inte. She gone. Där är hon ju. Där är hon. Drog hon eller? Ropa på. Sen kan vi väl bara fråga om hon är singel. Varför inte? Nu kommer hon tillbaka. Ombytt. Varför har du bytt om? Blev den vita klänningen smutsig av någon anledning, eller? Så, vi kan väl intervjua henne lite grann också. Be att flytta in, bara nej. Det ska vi inte göra, Konrad. Så, här kommer varmrätterna med mer vin. Härligt. Ser supergott ut. Hon äter en klassisk kötträtt med en stek. Hon äter något sådana här spännande experimentellt. Och han äter en italiensk gnocchi. Kan vi be att framföra beröm till kocken? Tycker jag absolut vi ska göra. Så exalterad kille. Gillar ni maten? Underbart. När jag får tillfälle ska jag berätta för kocken hur nöjda ni var. Härligt. Vi kan väl... Jag vet inte om jag vill att man ska göra rackartyg. Det är inte så många roliga interaktioner här dock. Diskutera logiska gåtor. Diskutera vampyrers existens. Nu vill han föra in samtalet lite mer på vampyrer här, tänker jag. Och erkänn rädsla för vampyrer. Hon verkar tycka om det där. Jebs, jebs, säger hon. Hon verkar tycka det var jättegott. Hon bara inhalerade sin stek och sitt vin. Så, vi intervjuar lite till. Det är alltid bra att samla på sig material. Så, ska vi avsluta måltiden kanske? Klockan är faktiskt 2 på natten på en onsdag. Tackar. Så, jag tror vi ska bara säga hej då till brudarna och dra hem. Så vi tar en vänlig liten kram kanske. Så vi ser om hon går med på det. Han går ut i natten. Och Sara hade bråttom iväg. Men Helena är i alla fall kvar och säger hej då. Det var ju vänligt. Så. Tack så gå hem. Härligt, Konrad. Det var ju en produktiv kväll. Trots att det blev senare än vad han är van vid. Konrad brukar alltid gå och lägga sig klockan 22. Men
Ja. Jaha. Här kommer Sara igen i en till outfit. Hon har gjort lika många klädbyten nu som under en Eurovision Song Contest-final. Hon verkade ha blivit smutsig igen. Om sina kläder. Jag vet inte vad det kan vara som smutsar ner dem så mycket.